vet du vad? Hur är det med Hampus? Va? Men sluta, ni får inte säga vad. Va? Nej, Hampus. Men kan du inte prata så där igen? Han vill att du, jag och han ska vara. Jaha. Vad får jag göra? Nej, jag vet inte. Jag kan dra dit när som helst. Pärna-pärna. Du kommer inte våga. Men jag tycker det är pinsamt. Ja, men vill du, det är du som vill att jag ska vara med. Varför? Nej, han sa med? Det. Han sa det faktiskt. Okej, faktiskt. Ja, okej.